It's a go. Yeah. It's a go. No fun at all. Vad ska ni säga typ? Ja, det är vi. Ja, det är vi. Välkomna till Turist i tillvaron med Inga Alsvård. Tack så mycket. Tack Inga. Vi kör de här frågorna rakt upp och ner. Ja. Det verkar gå bättre för någon fan nu, mer än någonsin. Hur kommer det sig? Ja, det är bra svar. Ja, tycker jag. Jag är svårt att svara på den. Jag är inte så jäkla gammal med den. Tack för dig kanske. Inte så gammal. Det kan man ju hoppas. Ja, men det är inte helt långt från sanningen faktiskt. Att de här två nya pojkarna har ju en hel del med det hela att göra faktiskt. Sen vi tog beslutet att spela in en ny skiva och satsa lite mer igen på musiken. Så tror jag att i och med att vi fick in två nya medlemmar då, för de två som hoppade av, de var liksom klara med att turnera och spela in och så vidare. Så de valde helt enkelt att kliva av. Och då fick vi in två yngre nya killar som har bidragit med mycket ungdomlig energi. Och det har smittat av sig. Och det har gett oss andra en ny tändning och vi har jävligt kul. Jag tror det är nog det som är... Alltså jag säger inte att vi hade jättetråkigt förut, men... Men då kommer vi automatiskt in på att vi måste introducera ersättarna för Krill och Steven. Ja. Yes. Och här har vi en av dem. Ja, Stefan heter jag. Spelar bas. Fan. Ja. Det är jag det. Ja. Nej, men jag tror också, lite som Kjell säger, att... Eller för min del handlar det alltid om att ha roligt när man spelar musik. Och har man inte det kan man lika gärna skita i det och göra något annat. Lite så känner jag. Musik ska byggas utav glädje. Det ska vara kul. Ja, glädje bygger man musik. Ja. Och jag upplever det som att det kanske går bättre då. Nu för att vi alla har väldigt roligt och det märker publiken, det smittar av sig och man tar och ger. Sen har vi två medlemmar som inte är med på intervjun. Ja. Mm. De kanske tycker att allt är skittråkigt. Ja. Fakta vill inte träffa mig till exempel, för att, eller så är han sjuk. Ja. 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 Och sen har vi ju Fredde. Som är vår nya gitarrist. Yes, mm. Som även har spelat med i... I Two Point Date? Precis. Ja, precis. Oh. Absolut. Fas 3. Bra att man har koll. Ja, nej, exakt. Han spelar även med i ett band som heter Knivnärmen. Mm. Faktiskt har release för sin platta idag. Yes. Release för två låtar. Ja. Mm. Plattan släpps i januari. Yes, sa jag. Eller vad är det jag sa? Jag hörde inte riktigt. Nej, jag hade missat det helt. Ja. Men jag tänker tillbaka när vi intervjuades. Sist. Kaffe 44. Ja. Nej. Har ni lärt er sedan dess då? Var länge sedan? Jag är sjuk så jag har svårt att tänka. Ja. Och det har jag i och för sig annars också, men just nu har jag extra svårt att tänka. Ja. Då, jag kommer ihåg den intervjun när jag ska där på Kaffe 44. Den var, ja, lite svårare. Den var väldigt oseriös tycker jag. Det var väldigt turbulent. Ja. Men grit, vad syftar ni på med grit? För mig är det nästan bara så här, sand mellan tänderna. Ja. Det är grit. Ja. Jag är ute efter 90 grit. Ja. Jag tänker mer på så här, grit som smörjmedel. Alltså man har inte vissa installationer på avloppsreningsverk. Men då släppte ju Mimikry en gritplatta också. Helt sjukt. Han hade ju kunnat spara pengar, gjort en dubbelplatta med det. Ja, varför? Det hade ju varit jävligt kul. Ja. Det är ju märkligt. Ja, men är det helt sjukt då? Vi håller på att kämpa med namn på en skiva i, fan, och är nästan osams alltså. Så lyckas man liksom bara, men grit kan det ju heta. Och så släpper de där jävlarna. Alltså helt likadant. Var det någon inside information? Nej, helt sjukt. Nej. Jag tror det var ett skämt när jag läste det först. Och när man kommer över på andra band då, då tänker jag på den här gången In Flames-trummisen snodde en av era låtar
som är på deras någon live eller någonting i Tokyo. Japan Press. Mm. Fick ni några cred för det? Ni gjorde ju en tolkning på Episode 66. Ja. De gjorde Strong and Smart då? Ja, de gjorde Strong and Smart. Ja, det fick vi väl lite cred på något vis. Det, och en, ja. Det var väl credit bara att de gjorde en cover på. Fast han försökte väl dölja det som att det var hans egen låt? Nej, det tror jag inte. Efter konstruktion. Ja, efter konstruktion. Men på No Straight Angels ville ni göra samma sound som Pennywise. Nu känns som att Pennywise borde ha med sig någon fanplatta till deras nästa inspelning. Vilken skulle det då vara? Ja, det måste man. Vilken skiva han skulle ta med som... Då skulle de ta med sig Out of Bounds, för att det är så fylligt och fint ljud på den. Har du kontakt med Fletcher idag? Nej, jag träffade somras. Okej. Okay. Mm. Hur gick det? Det är bara han var helt dum i huvudet. Som vanligt? Ja. Sista kvällen i alla fall. Han är väl ingen favorit när han har druckit sprit. Det vill jag minnas. Precis. Nu kommer vi fråga till fakta då, men då kan ju ni svara på faktafrågan. Mm. Fakta, du var ju med någon så här, vad var det, en japansk gitarrblaska var det? Det var ju stort, frågetecken. Va? Ja. Och så han fick ju göra någon sån här... Rig rundown. Ja, precis. Ja. Ja. Och då var han på ena sidan och... Jag är inte yngre. Och sen var om han är fortfarande stan för 20 steg i CD-ism, då kan ni bara säga nej. Om ni vill. Han är det fortfarande. Ja. Med Bon Scott. Ja. Efter sista spelningen i Australien nu så drack han ganska mycket brännvin. Bon Scott eller fakta? Fakta. Ja. Vilket resulterade i att han hängde kvar så länge stället var öppet och önskade låta. Och den första här önskade det vara en AC/DC-låt. Ja, det är fint. Ja. Han är ju sjuk nu så att han kan ju inte närvara. Men vad tilltar er andra för tillfället och for life? Vi börjar med dig. Vad sa du nu? Vad tilltar dig för band? Ja, Iron Maiden. Tillfället och for life. Ja, for life. Ja. Alltid. Och tillfället. Tillfället. Frågar du mig? Ja, kanske. Ja, fan måste tänka på det här. Du kan hoppa in. Så jävla dum fråga egentligen. Ja, men jag lyssnar ju nästan inte på musik, men... Sätter jag på en skiva nu för tiden, då är det oftast Dwight Yoakams Hillbilly Deluxe från 86. Inte här norr. Nej, det är oftast den som kommer på. Ja. Och då måste det betyda att jag tycker att den är ganska bra. Ja, tror jag. Ja. Och kör. Jag lyssnar just för tillfället väldigt mycket på The War on Drugs. Ja, men det är jävligt bra. Det är därför jag lyssnar. Ja. Mm. Jag håller med. Jag tycker att det är bra när det är så. Jag lyssnar på väldigt, väldigt mycket olika genrer och typer av musik och band. Gospel och death metal alltså. Inte riktigt gospel kanske, men nej, mycket nej. Annat. Det är en väldigt svår fråga, men Maiden är ju alltid en grej som jag kan fortsätta missbruka. Hur är det med The Man with the Towers idag? Henrik, har ni någon kontakt? Nej, han är en ganska framgångsrik fotograf i Västerås. Jaha, trevligt. Ja. Så är det ju så bröllopsfoton och så. Ja. Och Krill och Steven, vad... Kör de någonting idag? Han är ju världens bästa kompis med Tosse Gustafsson och jobbar ihop på... Jobbar på båtar och flexitik. Bryter båtben. Ja, precis. Och Steven är på bruket så sura. Ja. Krill spelar faktiskt fortfarande lite grann också. Med Tosse? Med Tosse och gamla 59-trummisen Tonka. Aha. Som har ersatt mig. Det var mitt band från början. Så du är lite aggro? Inte alls. Nej. Jag valde ju att avsluta det här för ett helhjärtat. Ungefär som när du hoppade av Magnus and the Frogmakers. Ja, det är ungefär
Ungefär på samma sätt. Det var ju så trögt liksom. Vi fick aldrig svar från Gessle och liksom det, vi kom ju aldrig någon vart. Nej, precis. Det var från mig. Men vi pikade ju när Granis var med. Ja. Vi hoppade till 2001 när ni la av. Då släppte ni ett pressmeddelande. Då sa ni att ni la av för att ni fortfarande tyckte att ni var ett fantastiskt band. Sen började ni igen. Då måste ni tycka att ni är som bäst idag. Ja. Jag hänger inte med riktigt på logiken, men det är säkert så. Ja, vi säger så. Vi tror på det. Ja. Om jag säger Babs, vad säger ni då? Du. Och så kommer en fråga från ett kvinnligt Lordi-fan. Hur många skador får man när man skater? Ja, det skulle ju Fakta. Fakta är ju den enda som skater i bandet. Han hattar ju som fan. Det skulle han ha svarat. Han är duktig på att hatta. Det är ju mer, man får mer ett surfband. Fakta källa. Det är fel genre helt enkelt. Ja, surf, det är surfskate. Ja, det är surfskate-slam. Kan man lägga in något mer? Surfskate. Blade, blader. Blade. Ja, blader. Ja, kick. Blader. Mycket sån. Ja. Varför låter ni inte som Hammerfall? Det är så jävla, de är så jävla dåliga, tycker jag. Ja. Ja, de är så dåliga så att... Ja, men så det är inte så tycker jag inte jag. Jag har full respekt för dem och deras musik. Sen att det inte är någonting som tilltalar mig så, alltså, men... De har ju lyckats, de gör ju sin grej. Gör det jävligt bra tycker jag. Ja, det här går inte ut på att vi ska klanka ner på Hammerfall. Nej, absolut inte. Vi ska klanka ner på... Jag har liksom... På medlemmarna i Hammerfall. Ja, det är... Personligt. Kan vi prata mer om sen. Nej, jag har full respekt för vad de gör. Jag tycker bara det är skitdåligt. Jag har ingen som helst respekt för vad de gör. Jag läser in ett väldigt starkt engagemang i flyktingpolitiken worldwide i dina texter, Ingo. Vilket bland annat tar syns i en gammal t-shirt Go Illegal. Ja. Ja. Och nu senast i låten Lonely Stranger med flera. Ja. Hur ser ett engagemang ut i dagens skitsamhälle? Jag är inte så engagerad. Men mer i tanken än i handling kanske. Så är det ju. Kommer ni att göra några statements typ som Asta Kask gjorde fast först efter 40 år? Då får vi svara på. Hålla på 15 år till. Då så kanske vi svara på. Precis. Nej, ja. Jag vill gärna ett statement om det känns rätt och... I don't know. Inte bara för att, som kanske... Den här nya skivan Grit, musiken till den hade väl Fakta gjort redan flera år innan... Alltså ni spelade in den? Stommen, typ. En del av det. Och så den här låten Anybody Wanna Halo ska väl ändå vara Anybody Wanna Hano? Ja. Ja, det vet jag inte. Så kan det väl vara. Det är en bra frågeställning, tycker jag. Ja. Vad betyder Noam Chomsky för er? Nej, inte mycket sådär heller. Men vad kan ni som band bidra i kampen mot nyfascismen? Ja, det är en bra fråga. Det pillar man väl lite med här och där. Ja, det kan man ju läsa i dina texter. Ja, det kan man göra. Du gjorde ju ett... Statement där till Brasilien. Ja, jag gjorde ett jättebra statement inför valet till Brasilien. Mm. Som blev gick viral i Sydamerika. Ja. Det är bara sådär, jag blev ombedd att säga någonting om en Bolsonaro där. Mm. Och så gjorde jag det. Det blev bra, tycker jag. Fast det blev inte. Ja, men det var skitbra. Ja, det var bra gjort. Absolut. Ja. Ja, det du sa. Ja. Plus poäng. Sen har du lite goa t-shirt ibland, va? Ja. Ja, precis. Får ju visa var man står, liksom. När man är syns och hörs en del. Ja, absolut. Tänker ni på vilka t-shirt ni har på er? Sådär. Ja. Om man har något med någon form av... Jag köpte en Gang of t-shirt i Australien. Så är de jätteglada. Ja, ni ser snygga ut allihopa. Tack. Nej, men har man någon form av politiskt... budskap så tänker man väl på det, absolut. Men annars så har jag bara det som är bekvämt att spela i. Om det är på scen det handlar om. På nya skivan, det handlar om dig, sjunger du... Way. Här står det dig faktiskt. Ja, men då är det...
Det är ja. Sjunger du I choose the lonesome way, I'm the alien shades of grey. Jag tänkte du det? Million shades of grey. Ja, här står det alien shades of grey. Det verkar vara jättekonstigt. Ja, det är misshört. Ja. Nej, det vet jag inte varför. Och i låten Fourth? Ja. Så är jag rätt nu? Ja. Ja, tack. Snor ni jävligt snyggt av er själva, tänker du? Nej. Det skulle låta om ni gjorde en svinlång låt som är en potpourri på sig 24 no fan låtar. Vad skulle den i så fall heta? Den skulle heta... Den borde heta någonting som... Nej, jag kan inte. Nej, jag tycker det är... Det får ni fundera på. Ja, jag ska tänka på saker. Kan bli någon sån här julfest. En massa passningar till... Ja. Blir det någon påskfiske nästa år i Skinsberg? Det är slut. Nej. Många av de som var med på påskfisket tror jag de har röstar på fel partier och det är inte så kul att vara med dig. Nej, jag har upptäckt det också. Ja. Vi hade ju staten. Ja. Ja. Mörte Ingvar som inte heter Ingvar då, men lever här. Mörte Ingvar. Mörten Nilsson. Mörten Nilsson. Nu tänkte jag att vi skulle leka lite charader. Mm. Fan vad jag gör. Jag ska resa mig upp lite grann. Jag gör två charader. Ja. Och de charaderna är baserade på era låttitlar. Mm. Okej. Okay. Ja. Mm. Och jag börjar med två, så får ni gissa. Och sen får ni göra en varsin egen. Ska vi säga så? Mm. Vi får se. Ja. Strongest mål. Nej. Wow. I say wow. Den här måste ni kunna. Ja. Catch me running around. Ja. Catch me running around. Ja. Har ni några som ni kommer på så här på stället? Ja, det kan jag ändå. Får du gissa då? Ja. Beat him down. Ja, ja, och sen har vi också bara... Vad är klocka? In a moment. Ah, oh, såklart. Fan, det skulle man göra. Kjell, har du någon? Nej, jag gör inte för att... Nej. Fan, jag vet. Jävla princip. Fast. Det är typ det värsta som finns. Ja, just det. Sen har vi frågor från Mattias Alkberg. Har ställt. Skända flaggan. Ja. En fantastisk märk. Han en kombofråga, trippel kombo kan man säga. Åker ni skateboard, spelar ni skatepunk och varför då? Åker inte skateboard, spelar skatepunk för att det fast du är sa en av de saker som jag kan. Ja. Det är för fel. Jag kan elektriker, så kan jag skatepunk. Janssons elektrisk, ja. Det har vi inte ens nämnt. Nej. Nu ska vi komma till det här momentet där vi ska läsa frågorna som ni har ställt till er själva. Nu ska vi se. Och det är alltså bandet som har fått ett varsitt litet block. Mm. Fint, Max. Ja, fint block. Ja. Vart har de köpt då? De är stulna. Ja. På Tiger. På Tiger. Ja. Och till alla. Vilken är din finaste t-shirt? Och då måste ju alla svara. Ja. Min är nog en World Peace Tour muscle shirt från 83. Med mig. Mm. Det är nog min finaste. Med dig eller mig? Med mig då. Ja. Mm. Absolut inte med mig. Ingmar? Det är mitt svar. Du ser det sådär finurlig ut. Jag har lite svårt. Men jag tycker att den här är jättefin. Mm, det är den. Ska vi säga att den är? Det är därför jag köpte den. Urlänge sedan jag köpte en t-shirt. Du köpte så det är min nya Gang of Four t-shirt. Ja. Jag köpte i Melbourne. Den är snygg. Kära, har du någon? Ja, det är en som jag tappade bort. Ja, den är ändå fin. Ja. Ändå fin. Heter det bandet tappade bort? Nej. Det var en band tror jag. Men den är bort. Ja, det var den finaste. Ja. Du hade.
Den var röd. Vi behöver inte bry oss om band. Ja, men någon chill. Ja. Ja. Ja, ja. Band från Mallorca. Ja. Vilken är din finaste tatuering till alla? Ja. Ja, du. Har du någon som är fin? Nej. Är det inte den där du gjorde alldeles nyligen? Nej, det här är nog den finaste jag har. Eller jo, den där. Ja, jag har ju just Stranded-omslaget så här. Åh, oh, den är fin. Där. Assa. Assar som surfar i Australien, men för mig. Mm. Jag känner igen den, jag har gjort videon till den. Är det så? Mm. Ja, det är min absolut finaste. Var inte B-foto? Jag körde över C-bild. Jag vill höra lite mer där, finaste tatueringar. Ja, det är ju så jävla enkelt för Kjell och mig, så att det, den där frågan, ja, jag ska inte säga vem som har skrivit. Min finaste, det är den här hästen. från ett XTC-omslag. Mm. Engelsk band från 80-talet. Det är också den enda. Fantastiskt. Ja. Ja. Min finaste, det är ju Batman. Är det också... Det är den enda du har också. Ja, jag har Robin här. Det var det finaste. Och så en fråga till här från den här boken. Vad är det bästa med att vara no fan at all? Vi börjar med det här borta. Att få umgås med fantastiska människor som det här bandet faktiskt är. Och få resa, uppleva mycket, och spela musik, skratta. Det är det bästa. Ja. Pengarna och resorna, det är det bästa. Kjell? Ja, jag håller med Bratt. Att få umgås med trevliga människor. Och på senare år också träffa och interagera på ett annat sätt med människor. Som kanske inte jag i alla fall tyckte var så intressant. Men jag tycker det är roligare nu. Tycker jag. Dan. Ja, precis. Nästa bok. Som någon annan. Vad handlar perfektion om? Ingemar. Vad handlar perfektion om? Perfection. Ja, det är en låt. Den är ju ganska enkel i sig. Egentligen är det ju fel att skriva dåliga saker. Människor som gör bra saker. Som gör att de mår bra. Men jag var väl destruktiv när jag skrev den där texten. Det är Kjelle som åker dit och smäller på. Ja, det är en diss för att man tränar. Ja, det är diss för att man tränar. Ingemar, igen då. Ja. Får vi prata lite högre? Ja. Om du skulle sparka någon ur bandet, vem skulle det vara och varför? Tricky. Den där frågan kan bara besvaras på ett enda sätt. Utan att vara elak. Det är att jag skulle få sparka mig själv. För att jag är för snäll. Det är fullt svaret. Ja, det kan jag säga. Grubby man. Han har skjutit på mig. Ja, det gjorde jag. Kjelle, den bästa No Fun-låten. Den absolut bästa då. Det står inte absolut bästa, men jag läser som att det är den bästa. En av mina favoriter är Waste of Time. Stereoflows. Brad, hur känns det att fira din födelsedag med ditt nya band? Helt underbart känns det. Förutom att jag är lite förkyld och sådär små dryg i huvudet. Ja, som några andra i bandet. Ja, som typ alla. Men vad krävs inte då utan en present? Oj! Till bandet. Som vanligt då. Ja. Som ni får öppna. Fan vad fint. Ni får öppna den på en gång såklart. Ja. Ska jag börja rita? Jag vet inte hur du som fyller om. Det känns lite rätt. Det är Mount Chunks. Nej, Hatens sånger. Till i svensk socialistisk tid. Det är bra om man visar upp. Ja, man får det från Vertigo. Och så är det jättemycket stickers. Fan vad mäktigt. Kan vi sätta på våra caser? Det stod en dedikation där också. I can't believe it's glue. No fun at all.
fantastiskt fint. Kontaktlinjen. Den kan man hälla i påse. Men det ska man inte. Fan vad fint. Let's talk more action. Expect resistance. Jag trodde det var Bernie Hardquist. Sen är det en sån här fotbolls. Det där med fotbollen. Stora Pauli. Du kan skriva bort fotbollen. Sankte Pauli. Ja, det är hur fint som helst. Det är från Tyskland, från Hamburg. Och vill ni säga någonting till turistetillvarons läsare eller till Sörling eller så passa på, ni har en minut på er. Ja, jag tycker att man... Jag säger tack. Sörling, du jobbar på bra tycker jag. Det är kul att du håller på. Kul att du håller på fortfarande. Antifascism. Ja, det är bra. Jag köpte 3 nummer av turistetillvarons en gång. Jag trodde det var 3 olika nummer. Tre likadana, men då gav jag ju bort till andra. Way. Ja, det var jättebra. Okej, tack så mycket. Tack.